En målare börjar alltid med en tom yta som ska fyllas med någonting. Men du som fotograferar gör precis tvärtom. Du får en scen, du får massa detaljer och intryck. Och sen får man börja rensa bort där för att skapa en grafiskt ren och effektfull bild. Och det här knepet, att renodla bildytan, det är någonting som du kan använda dig av oavsett om du fotar med den enklaste mobilkameran eller den dyraste systemkameran. Och att rensa bilden från saker som bara stör och inte behöver vara med, det kan göra dina bilder betydligt proffsigare. Jag ska ta ett porträtt här på Gustav. Och som du ser så finns det i miljön, det är en bra miljö, det finns fint ljus och sådär, men det är också ganska mycket störande detaljer här bakom. Det finns massa skyltar och dörrar, olika färger som kommer att kunna dra uppmärksamhet ifrån Gustavs ansikte, som är det som är viktigt i den här bilden. Det jag vill göra nu är att ge dig 5 verktyg som du kan använda för att få en grafiskt renare och proffsigare bild. Nummer 1. Gå närmare motivet. Ofta är det faktiskt ett vanligt misstag att man tar bilden från lite för långt håll. Man får med en massa saker som inte egentligen tillför någonting. Så ta ett steg närmare eller 2 och se om du kan välja bort sånt som inte tillför något. Det enda som är skillnaden på de här 2 bilderna är att jag har tagit några steg framåt. Gustav står stilla och jag har klivit fram och får på så vis en bild som är mycket mer fokuserad på honom. Nummer 2 som är besläktad, det är att zooma in lite grann. Då kan du också på samma sätt välja ett lite tajtare bildutsnitt och på så vis kanske kapa bort något som inte behöver vara med. Nummer 3, och det här är en av mina favoriter, hitta en jämn bakgrund. Till exempel en vägg, en dörr, någonting. Det behöver inte vara något som egentligen är lämpligt som fotobakgrund. Det kan vara vad som helst. Det kan vara en busskur, en skåpbil, någonting som har en jämn yta. Och det här gör verkligen bilden renare, enklare och mycket mer effektfull ofta. Nummer 4. Flytta dig lite grann. Det kan ofta räcka med, du vet, ett par decimeter åt något håll. Sänka kameran lite, höja kameran lite. Så att du väljer bort och gömmer en störande detalj. Till exempel bakom modellens huvud så här. Här ser du effekten av att bara flytta kameran lite grann i sidled. Jag gömmer den här bruna dörren helt och hållet bakom Gustav. Det sista verktyget handlar om att höja kameran gentemot motivet, eller då sänka motivet som i det här fallet. Det som händer då är att du kan få bara asfalten som bakgrund och då får du automatiskt en jätteren och snygg bakgrund. När Gustav står upp så får jag husväggen, fönster och annat i bakgrunden. Men om jag bara ber honom sätta sig ner så får jag genast en mycket renare bakgrund med enbart asfalt. Du märker ganska snart att det är värt att titta ordentligt i sökaren innan du tar bilden. Har du med det du vill ha med i bilden? Finns det någonting i bakgrunden som stör? Kan du flytta det lite grann för att rensa bort det? Det krävs inte så mycket. Men tittar ordentligt i sökaren så kan du göra det här jobbet och du kan få bättre bilder direkt i kameran. Det här har verkligen påverkat mitt sätt att fotografera och för mig så är det här en del i min fotografiska ryggmärg just nu. Jag försöker hela tiden tänka på att rensa bort sånt som inte behöver vara med i bilden. Och därmed så känns bilderna direkt proffsigare. Så jag vill utmana dig att titta på dina favoritbilder som du har tagit och se, finns det någonting som du kan dra lärdom av när det gäller just det här med att renodla bildytan?